Hejsan, Andreas Alsén heter jag och är beredskapssamordnare i Skinnskattebergs kommun. Under den här veckan så arrangerar vi krisberedskapsveckan. Och det gör vi i syfte att sprida kunskap till allmänheten om hur man kan förbereda sig inför en krissituation i samhället. Och vi börjar den här veckan med att vi ska visa hur man kan använda tändstål. Dels hur man kan göra en brasa med hjälp av näver till exempel. Men även hur man kan starta sitt stormkök som man kanske har behov av just under en kris. Så att ni ska få följa med och så ska vi se om vi hittar någonting här att få igång en brasa med. Näver växer på björk. Skägglav också utmärkt att få igång en brasa med hjälp av tändstål. Bra tips! Då var vi tillbaks och vi fick ta på lite näver och lite skägglav för gången brasa med. Jag tänkte ta några ord om tändstålet eller eldstålet här också. Det finns massor med olika modeller. Både stora och lite mindre och tjockare och sådär. Men just den här modellen har jag valt att använda. Jag tycker den är väldigt smaklig och lätt att använda. Bra färg, lätt att hitta om man har med sig den ute i skogen och skulle tappa den. Och just den här modellen har ett litet... ett stål där också som man använder för att få lite gnistor med sen. Och det som är bra även med det här är att vi säger att man har gått vilse ut i skogen och behöver påkalla hjälp, så försvinner rösten. Den tar stryk ganska snabbt och hörs inte så långt heller. Men just den här modellen har en liten visselpipa som man kan använda också. Så jag tänkte att vi skulle börja med att testa och få lite eld på nävret. Och då brukar jag göra så att jag helt enkelt tar näverbiten. Det går att göra små bitar, men jag föredrar att ha en lite större bit och så ruggar man upp biten på det här sättet. Och man är ute efter att få ganska fluffigt material att tända på. Har man för stora bitar då får man ingen fjutt på det överhuvudtaget. Sådär. Därefter så tar man sitt tändstål, antingen använder man sitt plån eller tycker att det är ganska smakligt om man får lite mer tryck baksidan av kniven. Aldrig framsidan så att den slår på baksidan. Håller emot. Då ska vi testa och tända eld på skägglavet. Och det är egentligen samma princip som med allt annat när man tänder med tändstål. Det som är bra med det här är att det är väldigt fluffigt så det är lättantändligt. Även om det är lite fuktigt och blött ute så är det här väldigt bra. Det torkar väldigt fort och så fort det blåser lite så är det lätt att använda. Så att vi testar samma princip som med nävret helt enkelt. Då ska jag även visa hur man med hjälp av tändstål kan starta igång sitt stormkök. Det är inte svårare än så egentligen att man drar igång det. Och får lite gnista på. Jätteenkelt, men en ganska bra kunskap att kunna. Om man nu har elavbrott hemma och behöver göra lite käk. Så att jag tackar för er tid och är det så att ni har frågor, funderingar eller vill träffa mig och prata beredskap och kris så är ni välkomna ner till kommunhuset för en liten pratstund. Tack för mig!